Nu för tiden så händer det saker runt om i världen. Folk de dör och oroar sig för sånt som händer i världen. Alla människor som gråter i sitt liv vill bara känna doften av ett bättre liv. Alla människor som vill vara väl kan inte hjälpa till att få dem friare. Vi borde tänka mer hur vi behandlar människor. Att inte smutskasta någon alls. Tänk på det om ni kan, för det skulle vara bättre för världen. Ja, det skulle vara